Det är dags för match här snart. Så vi ska vinna. Vi ska vinna den här första matchen. Vet ni vilka ni möter? USA. USA känns tufft. Ni är ju tre blandade lag från olika ställen. Ja. Hur är det att spela med ett nykomponerat lag? Hur är det? Det känns riktigt bra faktiskt. Ja. Och vi har hittat varandra, så det är... Ja. Ja, första matchen. Men så kan det vara första matchen som du säger. Ni gick ändå bra, tycker jag. De var duktiga också. Ja. Men jävla fan på klubben bara. Hur är det att komma igång nu då efter att spela första matchen? Hur känns det? Underbart. Ja. Ni hade lite publikstöd också. Ja, jag hörde det. Ja. Matchens lirare, du gjorde några riktigt fina räddningar. Ja, faktiskt. Ja, vad tyckte du om matchen? Bra, faktiskt. Ja. Du, hur kändes den för egen del? Känns bra faktiskt. Ja. Vad skulle du säga, vad är den bästa räddningen du gjorde? Vilken var det? Benskyddet. Ja. När du körde med benskyddet där, ja. Ja. Resultatet blev inte riktigt det ni ville kanske. Nej. Men hur känns det att vara igång nu då? Bra faktiskt. Ja. Vad tyckte du om planen? Bra faktiskt. Ja, det var bra. Ja. Härligt. Ja. Och nu är det laddning till nästa match då. Ja. Ja, men gott. Lycka till då. Ja, samma. Okej, då får vi mat.